Ja, jag bodde i alla fall. Ja, idag var det. Vad sa du? Nej, jag lägger vid det här. Ja, men jag har röska i bagen här. Vi har Johan Sjöberg på väg in i mål. Jag borde skjutsa lite mer upp på backen. Öka Johan. Så med ett över eller ett under mig, jag kommer inte ihåg vad jag hade. Marcus här säger att han fick ett plus i sockret. Grattis! Bra jobbat! Är det bra? Erik kommer! Härligt Johan! Fan vad besviken. Nej, men det var inte hon där! Ramlade du? Ja, ner bakom. Är det det? Vi har Erik Åberg, åkande för Hammarby IF på väg in i mål. Ska vi inte dra någon rolig skämt? Dra en replik. Jag byggde ut till allt Nej, man drar en... Alltså det roliga är att jag kom på att jag har inte spänt skräcksorna på Jag ska berätta att täten är just nu i branschen. Kom igen, nu är det inte bra! I täten har vi Elias Karlsson, åkande för Hedebrunns IF. Vi har även Oskar Persson i Österboda, åkande för Karlsson. Så står vi alltså på toppen här av Ligabacken. Ja, vad är det? Det har nu gått drygt 2 timmar sedan jag kom mål. Fortfarande ingen problem. När Filip kommer så har jag lite upp för att pusha in lite. Precis, vi åker ner. Jag stod i vägen. Vi har någon som skrek. Det kanske någon annan som bryter. Ja. Vi har en kamera som sitter. Men då blir du avtryckad med salen också. Ja, om det är någon som har läst bloggen så är det här och det är hon som drar mig runt på spåren ibland. Jag är trött, jag hade med henne idag. Hon drog mig runt. Så det är bra jobbat, hon är inte trött. Nu ska bjuda henne på whiskas. Täten är alltså just nu i branschen. Ja, de har hittat in så. Vad är det för bra? Det är märklig känsla. Ja, men det är det. Visst var det fötterna? Ja, du menar så. Det stora, det var som en somnat nu. Det är lite ifrån mig. Det är också lite tufft. Titta, när Maria vet att det är julen. Jag känner mycket alltid tillför. Ja, nu ska man hem. Hon är tränar jättemycket. Det är lite tufft. Tjejer gör första. Jag var inne på en läkare var det. Ja, det var kondistoren. Precis, det var. Fast det blev när det kom in på läkaren. Ja, men det är aktuellt också. Ja, de kommer inte höra på mig. Man blir lite
Var ni med bara hitta något som Jag försökte ta igen det tar lite fortfarande av. Ja, precis. Ta lite kort på dig, Johan. Jag vet inte vem jag är, men jag vet direkt. Jag ska låta. Jag tänkte inte på det att det skulle gå med här. Jag sprang liksom runt. Lite rörigt där nere, man kan sprang igenom. Johan, var du först eller? Johan? Nej. Vem var först? Det har gått 3 timmar. Var Viktor före? Det blir lite tillaget. Kanske kan vi köra lite skarpt. Försöka få allt. En påstånd mjölk. Kommer någon där nere? Det var svårt på TV. Nej, jag måste gå tillbaka. Det är någon tarva i 40-årsåldern. Ja, precis. Det här är ju då en sökning som kommer hjälpa till och leta efter filer. Nej, men alltså, det är nog sitta med sked. Det taggade sig om att skaka här. Liksom bara ögat till. Det är taggat skaka. Du kan inte ringa till hon har berättat. Jag trodde nästan det var skämt. Jag trodde inte att det var fel. Det var ingen som sa något. Så när jag stod där så jag bara, är det 16 vilket håll så var det också. Sen så bara, det var så kul. Det var inte bra, så de skickade lite. Jag har fler väninnor som har vidare. Sen är det om det går bra. Ja, precis. Men jag hade gått fick jättemycket som det var innan. Kommer ni till världshuset här? Det var bara... Se upp för löparna bara. Annars ska man gå här. Det är från gången innan. Jaha, men det mesta att man gör precis. De missar också. De gjorde om det. Det som de bara gjort. Så var det. Hej Alexander! Hon är... Ska jag ta den på begrunnsknäcket? Hon är sjukskriven? Ja. Och precis ganska tisdag. Man kan jättegärna ringa sen. Hon pratar jättemycket. Jag bara tror, ja men hon var ju inte alltid liksom. Nej, då var hon alltid undervisning. Men det var ändå sådär, ja. Hon jobbar ju med Du får hämta min jacka, det är där min nyckel är. Men hon är så jättelång. Kommer hon? Vi har fått skidor ner. Ja, men då ska jag ta ut på omklädningsrummet. Johan, vi drar. Ja, vi måste skidor ner. Vi har första dagen. Fan att jag var så jävla ofokuserad. Välkomna till Turgren i mål. Och även Ragnhild Jonsson i mål. Gjorde han det? Var det bra?
bara, vi kör ju nästan från Brandby bara. Fram och tillbaka. Vilken lösning. Jag kände att det där var ju det sista. Jag vet att det stod stilla i Sverige. Jo, jag vet det. Sen så var det ju köer hela vägen ner. Jag skulle få hela 4 mamma där. Det var det jag sa igår till dig där. Ja. Det var ju 10 minuter som gick bara. Tänkte om det var 4 tappar eller något. Om ni tycker det vet ni. Det är inte så. Det var ju dricka och bara... Vi har en åkare på väg in i mål. Det är 496. Hammarström. Det var tur att ni skrek åt dig där nere. Gubbarna som stod där nere, de var ingen koll alls på vem som ska ha fram eller till höger. Bra kämpat. Du håller på att springa på långa loppet. Men det är flera som åker redan. Bra skit, jättebra testa. Vi har även 465 på väg in i mål. Det är Elinor Karlborg. Så ta undan pulkorna hörni. Står i vägen. Agnes. Bra kämpat med bara en sida. Ja, vi kom av efter 3 kilometer. Och 1,4 mil. Utan bildning. Det var inget kul. Där nu. Där ska vi sitta fast. Ja. Jag har uppbackar. Har gått. Uppbackar gått uppför. Elinor Karlborg alltså. Och så fort det går lite utför. Så har tagit en stor. Det är inte riktigt. Och den glidit så här lite. Eller så har jag startat så här med ena foten. Shit. Så jävla helvete. Men den kom i mål. Vi har även Barney Köhler och Lättje på väg in i mål. Nej. Det gäller att kolla till utrustningen innan. Ja, det är jag som skruvade på den här bindningen. Jag tror att det var ett misstag. Så att, ja. Den gick av. Jo då, den är i fickan. Här har vi den. Ja, men den har gått sönder. Så att, ja. Men det var kul. Vad ska du göra nu? Du ska tillbaka till det. Nej, då kan du inte. Det är det som är så jävla segt. Ibland är det så att alla får massa ja, det var inte kul. Det är bra kört. 20 meter var in i mål. Det hände... Ja, efter 3 kilometer. Fan vet jag. Jag var ju höll på jag tänkte att nu bryter jag. Ja, men jag tänkte så här, jag var, då var när jag första gången... Erik. Alltså... Jag tänkte att jag skulle ge upp. När jag var typ så här... Jag hade kommit kanske 6 kilometer. Dit var några kompisar. Då sa jag, ja okej, liksom, hur tar jag mig hem liksom? Ja, vi kan vänta på en skoter om en kvart. Jag kör själv istället. Nej, sorry jag snappade, jag var så här bara. Nej, jag ville bara, men jag tror vi fick ett liv ut. Det är ju ingen mycket på ja, men jag var så här. Ja, nej men jag fattar. Aj, jag får. Vi har åkare 487. Anna Sundin på väg in i mål. Nej, jag sa att vi skulle hjälpa upp på backen. Vi har åkare 469. Helena Ensäter på väg in i mål. Varm saft då? Bra kämpat. Där och så rullar vi ner till...
ska du? Pratar du med mig? Nej. Ja, så. Verkligen. Ja, bra sak. Han vill slå på en själv. Så det är Vi har till 486 på väg. Det är Tina Stalling. Bra jobbat. Samma. Vet man liksom platser? Det kommer man behöva inte eller? på det här. Det här står till. Det är bra. Det här tänket med slalombackar är ju lite Tour de Ski. De har ju första har de tuffar och så. Måste åka slalom upp på slalombacken. Här är liksom mer zigzacka sätt här. Det finns även andra